Tack. Gunnar Lagerman. Och Per Alexandersson, det är ni som är skyldiga till det här. Hur känns det nu? Det blir lite fotboll, vet du. Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Nej, men det är rätt skönt. Det är bara det är ett par timmar kvar till festivalen. Så kan jag få gå lägga sig och sova några extra timmar i natt. Men det känns ju alltid bra, eller hur? Det känns faktiskt kanonbra det här. Mm. Jag vet inte, jag tycker när man kommer till det här stadiet på festivalen så är det alltid så här att då behöver man inse vad man har gjort och allt det här. Det händer ju saker och ting som inte är alltid så roliga under en festival. Mm. De har man ju plötsligt glömt bort. Nej, men det är en massa detaljer som vi kan ha missat saker och ting. Mm. Och vi märker nu här att det är väldigt upptagna pojkar. Gunnar stängde precis av sin telefon. Det händer grejer. Det kanske var något viktigt. Det kanske var något riktigt sån här. Hawaii-scenen har rasat. Men nu är vi inne på transportsträckan. Det är inga allvarligt läge. Sen ett par timmar tillbaka så är det ingenting som vi kan göra längre, utan allting rullar på. Alla funktionärer har full kontroll. Jag menar, vi kan inte göra någonting. Mm. Allting rullar på. Om man nu ska lista, om ni berättar bästa minnet och sådär av alla de här 9 åren. Så man ska sammanfatta 9 år? Förlåt. Nej, om du kommer, det första du kommer att tänka på, bästa minnet från en festival. Ja, jag har ett väldigt roligt kort minne. Så 89, vi gjorde Van Morrison och Gunnar och jag fick träffa turnéledaren för Van Morrison och vi skulle då äntligen få träffa Van Morrison också personligen. Och då hörde vi då när han gick in i logen där, eftersom en av fönstren var öppna, så hörde man så här liksom: "Hey Van, you should see the promoters, they're just kids." Yeah. Och det kanske vi inte är längre, men då var vi där i alla fall. Jo, men jag tycker väl detta är väl någonting väldigt speciellt med en rockfestival som har sån tradition, om vi nu får använda det uttrycket, och att generalerna ändå inte är någonstans mer än runt det 30. Hur började det överhuvudtaget, Håkan? Det började redan 82, då hade vi en liten festival på en hembygdsscenen med Hans Tore Gustafsson på dragspel och Rude Kids, allt där och allt däremellan. Sen har det växt på till 86, och av en tillfällighet så bokade vi på ett par band och så sa vi att vad fan, vi gör en festival. Och så på 2 månader satte vi ihop en festival. Då på den tiden som vi tre hade liksom koll på varenda detalj, vi visste allting, vi gjorde allting själva i princip. Sen dess har det växt lite. Och har ni koll på allting? Nej, nu har vi inte koll på allting. Det är ju helt omöjligt. Ingen av oss som har det. Men vi har jävligt bra folk som jobbar. Men du har något minne? Ja, jag har ett minne också. Jag ska bara stänga av min telefon först. Sen kan jag berätta ett minne. Ja, mitt bästa minne är 88. Först 87 så förlorade vi, det gick åt skogen. Vi förlorade nästan 1 miljon kronor och vi trodde att vi var störst, bäst och vackrast då. Men det var vi inte. Så 88 så var det revanschens år. Och då kom det 12 000 pers. Och Gunnar och jag stod på stora scen när ett av våra favoritband spelare, Hunter Collectors från Australien, och det var ett bra minne. Det var ett bra minne. Sen har jag ett från år också. Ja. Maria McKee höll mig i handen när hon skulle gå från Pampas scenen till Hawaii. Det hörde inte jag. Maria McKee höll mig i handen. Oh. För hon var lite nojig bland publiken sen. Håll mig i handen så tror de att vi är ett par. Det var bra. Det var ett bra minne. Det var gulligt. Ja. Om vi tar den här festivalen då, i jämförelse med de andra, är den bäst? Är den mindre bra? Eller är den någonstans mitt emellan? Gunnar. Många saker som jag är väldigt nöjd med är området. Det ser väldigt rent och snyggt ut. Vi har haft en hög ambition och jag tycker vi har kommit väldigt långt där. Även idag också, att det ser rent och snyggt ut. Ja. Är du nöjd med banden du har fått in? Nej. Nöjd får man inte bli. Det går alltid att göra bättre. Jag menar, det är det som är drivkraften. Mm. Att höja ambitionsnivån och göra varje festival snäppet bättre än det förra. Vad blir det nu för band nästa år? Önskelistan. De tre band ni helst vill ha till festivalen 1995. Håll mickarna nära nu. De har inte släppt sina skivor än. De skivorna kommer i vinter någon gång. Nej, men om vi säger så här nu. Det band ni helst vill få spela. Vem? Talking Heads kan få spela. En återförening. Okej. Okej, Neil Young då? Ja, jag håller med på Neil Young. Jag får gärna köra Motörhead en gång till, tycker jag. Pantera. Fast Putte som inte är här, jag måste föra hans talan också. Putte är en av grabbarna också. Han vill höra ABBA. Han vill höra ABBA.
Vi får väl hoppas på ABBA till Hultsfredsfestivalen 1995. Tack för att ni kom hit. Det var inte så långt att gå för er. Mm, tack för att ni gör festival. Ja, tack för det. Mm, ja, hälsa. Till min dotter Michaela. Min dotter Julia då. Och Per, han får sätta in kontaktannons oss istället. Nej, men hälsa till mamma. Tack för att ni kom hit. Det är strax börjar lida mot sitt slut. Det är en dag imorgon också. Och det brukar vara dagen efter. Det vet Per. Grindarna öppnas. En ny dag på Hultsfredsfestivalen har just begynt. Vad sa du? Fem container. Fem container sopor så här och klockan är inte ens nio. Nej. Mer blir det. Här står jag på den av armén nyinrättade pontonbron på väg bort till campingen där folk just har börjat stiga upp. Kom. Här står väldigt många bajsnödiga människor. Gick det bra där inne? Jo, det gick skitbra. Det gick skitbra? Mm, det luktar jättegott faktiskt. Jag trodde det var duscharna. Besviken. Hur var natten då? Bra. Vart sova? Ja. Finns det en tanke med matchningen på tandborsten och håret? Nej. Men det är snyggt. Ja, ja det gör det snyggt. Du ser morgonsnygg ut. Ja, tack. Det gör jag säkert. Det brukar jag göra. Har du varit en bra natt? Ja, det var bra. Jag har somnat tidigt. Jag har inte sovit någonting innan jag kom hit. Vad är väl en husvagn mot den härliga gamla höskullen? God morgon. God morgon. Inte stickigt? Nej, nej. Tusan, det är det inte. Det är inte... Fortsatt trevlig festival får vi önska. Det är inte kallt? Jo, det är kallt. Skitkallt. Men skönt ändå. Ja, det är jävligt gott. Kyla ner sig lite. Något favoritschampo kanske? Det är inget just nu. Inget just nu? Tack. Jag mår inte bra idag. Det gör du inte? Nej. Hoppas jag mår bra sen när Motor spelar. God morgon på morgonkvisten. God morgon, god morgon. Får man fråga om apoteket har någon storsäljare så här i festivaltider? Öronproppar. Öronproppar? Ja. Tyvärr. Tycker vi? Tyvärr? Ja, det är bättre att sänka ljudet. Jag tänkte, grön ungdom, kan man inte hitta någon sån här morgonkoppling med grönt och morgon? Nej. Sigge Fürst sjunger på sin tid den gamla härliga slagdagen. God morgon. Ska vi alla ta den på en gång kanske? En, två, tre. God morgon, god morgon. Ja, väldigt bra. Tack. Morgon i Hultsfred. En härlig ostmörgås, en kopp kaffe och så är man igång. Ute i vassen här, den vackra sjön. Här är en liten bekännelse som jag måste ge. Tycker du jag verkar trevlig? Har jag charmat dig ikväll? Fått känna dig en smula? Uppvaktad och originell. Är det en sak jag gör så gärna? För det finns en viss poäng. Då ska du veta att jag bara vill ha med dig hem i säng. Har jag verkat intresserad av vad du gör och vad du jobbar med? Mycket en jurist kan tjäna vad man gör på banken efter tre. Sagt att om du bara ville kunna ta ett jobb som mannekäng, då ska du veta att jag bara vill ha med dig hem i säng. Jag tänker Lars. Yeah, you got it.
försökt att imponera. Har jag försökt att ge ett sken att jag skulle kunna introducera dig till halva Hultsfreds nöjesscen. Har jag nästa kunnat lova att ta ditt namn i någon refräng, då ska du veta att jag bara vill ha med dig hem. Då ska du veta att jag bara vill ha med dig hem. Då ska du veta att jag bara vill ha med dig hem i säng. Det är bra att man vet i alla fall. Man köper grisen i säcken. Bo ja, Kasper, då. Han vaggar oss lite till sömns för nu... Nu är det en kvart över... Nej. Ska du sova nu? Det är bara så att vi försöker nu påstå att festivalen är slut. Och det är väl så tillvida vad det gäller orkestrar som spelar. Men om vi tittar ut här i myllret, det myller ni inte kan se, så ser vi att festiviteterna pågår. Och det grövsta fortsättningsvis. Jag tror att jag ska försöka orka ta mig ner här någonstans och... Ha trevligt, ha skoj. Ha trevligt. Ja, hoppas att ni har haft det trevligt. Mm. Om det är så att någon kan bevisa att den har sett hela sändningen, vad gör vi då? Då skriver ni till kungen och ber dig få en medalj, Elis Quorum eller någonting sånt. Nordstjärnans orden eller vad den heter, eller någonting sånt. Har du haft det trevligt? Mycket trevligt, Per. Tack så hemskt mycket. Tack så jättemycket, ja, Gilla Bergqvist. Trevligt att träffas. Väldigt tack trevligt. Alla ni som har tittat. Vi har haft roligt, hoppas ni har haft roligt. Och nu är det ungefär bara 361 dagar kvar till nästa Hultsfredsfestival. Och då kanske vi ses här, eller här. Vila öronen så länge, lägg er på kudden och sov. Vi syns om ett år. Hej då.